Och välkomna tillbaka till fredagsmys med NetApp. Jag heter fortfarande Fredrik Nygren och är teknikchef på NetApp Sverige. Och vi är fortfarande kvar i mitt kontor här i Täby. Det var det ingen som hade tänkt. Tanken var att vi skulle vara tillbaka på NetApp-kontoret i det här laget. Men pandemin har hållit i sig och jag hoppas att alla ni där ute har hållit er friska och krya tillsammans med era familjer och nära och kära. Och att ni mår bra. Och att ni laddade för hösten, att ni fått vila upp under sommaren. För nu är vi igång igen. Nu är vi tillbaka på jobbet, även om vi aldrig har lämnat huset under sommaren. Och det är dags att köra. Och det har hänt en massa grejer under sommaren, det är det jag tänkte prata om idag. Och jag hade laddat upp med lite semesterbilder, jag har åkt sådana här elskoter i sommar så att jag har en schysst video på det. Men det är väl antagligen inte därför ni är här för att höra om. Och mitt sommarlov, utan kanske snarare om vad som hänt på NetApp under sommaren. Och det är ganska mycket. Jag har suttit här i veckan och klippt ihop den här presentationen från en massa olika källor. För att försöka få till något bra flöde. Och det har hänt mer än jag hade trott. Så att vi kommer ha en del att prata om under den här halvtimmen. Och idag är jag här själv. Så det blir bara mig ni får dras med. Skjut frågor i chatten så ska jag försöka hålla ett öga på den. Och se om det dyker upp någon fråga. Så tar vi den på studs. Sätter vi igång tycker jag. Ska jag dela min skärm igen. Och ser ni den där. Och sen så gör jag så där. Jo. VDI. Vi som har varit med i branschen ett tag. Vi vet ju att jag tror att de senaste 10 åren. Så har vi hela tiden sagt att. Ja, men i år är året för VDI. Nu kommer VDI slå igenom och bli stort. Och det har väl fortfarande inte riktigt hänt. Vi har ju satt upp en massa intressanta VDI-lösningar tillsammans med våra partners och kunder. Och NetApp är faktiskt lagringsplattformen i de 3 största VDI-miljöerna i världen. Vilket är himla spännande. Och jag visste inte om det själv och därför jag tänkte att det kunde vara värt att nämna här. Men VDI har ju blivit hyperaktuellt under den här pandemin. Nästan alla som har ett kontorsjobb, sitter hemma och jobbar nu. Och vi som i många år har skämtat om våra barn att man behöver inte övervaka om internetlinan går ner. För det kommer barnen komma och berätta för en inom 30 sekunder om någonting händer. Vi sitter själva där nu. Om internet går ner, ja men då kan man inte jobba och så blir man lite ledsen. Många av dem som sitter och jobbar på kontor kanske inte har en laptop. Man kanske har en arbetsstation under skrivbordet. Och för den personalen att komma hem och försöka jobba hemifrån, ja, ska man släppa hem den här stora tunga datorn då eller ska man investera i laptops till hela företaget? Nej, men det lär man väl inte göra, utan man kanske sneglar på en VDI-lösning. Så jag bygger upp hela den här sliden så får ni läsa medan jag pratar. 2018 står på den här sliden längst ner till vänster. VDI largely on-premise, det är där vi har våra VDI-lösningar. Och det är så det ser ut hos de flesta av mina kunder i alla fall. Det är inte så jättemånga som har börjat köra VDI i molnet än. Utan man bygger VDI-lösningar som ett stort projekt. Man tittar vilken teknologi man ska ha. Man sizar och investerar i hårdvara. Man implementerar den. Man bygger upp hela den här lösningen. Vilket kan vara ett projekt på 3 till 6 månader idag om man är lyckosam. Det har vi inte riktigt tid med nu. För från en dag till en annan skulle hela personalstyrkan gå hem. Och det kanske dessutom är den personalen som skulle ha lagt de här 3 till 6 månader på att bygga en VDI-lösning. Vi behöver någonting nu, men vi har inte varken tid eller lust att investera tid och pengar i en VDI-lösning. Men det har hänt lite sedan dess. Så 2019 så lanserades Windows Virtual Desktop, som är en ren software as a service-tjänst i Azure. Som gör det lättare att egentligen spinna upp VDI som tjänst när man än behöver den. Och det här har fortsatt växa. Så behovet av VDI-lösningar är större nu än någonsin tidigare. Samtidigt som sagt, kanske investeringsviljan just nu är ovanligt låg. Ja, men då är ju VDI som tjänst perfekt. Så det vi gjorde på NetApp, av en slump var det väl tajmat att vi köpte ett bolag som heter CloudJumper. Som gjorde just VDI som tjänst. För det är en sak att spinna upp en virtuell desktop i molnet. Men det är en massa infrastruktur och ett helt ekosystem runt dina desktops och dina klienter som man också måste hantera. Det är kopplingar till AD, det är profiler och policies, det är alla hemkataloger och gemensamma drivers ska hanteras.
det är profiler och det är massa konfiguration runt om de här virtuella klienterna som måste hanteras. Och det CloudJumper, eller numera detta på Virtual Desktop Service, gör är att vi tar hand om det också som en ren tjänst och gör det här på ett enkelt och smidigt sätt. Och vi gör det i de tre stora molnen, Google, Azure och AWS. Men vi gör det också hemma genom NetApp HCI. Så oavsett var du vill implementera din VDI-lösning, oavsett var du har din compute, din beräkningskraft och kanske ditt data, så kan vi hjälpa till att spinna upp en VDI-lösning snabbt och enkelt med den här produkten. Och det här bolaget köpte vi i våras, så att det är ingenting som hände under sommaren. Men under sommaren så har erbjudandet mognat och det har plockats in i NetApp-portföljen. För det är ju så att om du spinner upp någonting i molnet så gör du det för att det är en tillfällig last oftast. Och om du ska täcka ett VDI-behov nu under covid-19-pandemin, då räknar du med att den någon gång kommer sluta och behovet av VDI kommer minska. Då vill du kunna stänga ner de här maskinerna. Under tiden så vill du ha koll på kostnaden. Så det vi har gjort när vi har satt upp NetApp Virtual Desktop Service är att vi har integrerat den med Cloud Insights. Så Cloud Insights har vi inte pratat så mycket om hittills. Vi kommer nog få tillfälle att djupdyka i Cloud Insights under hösten. Men Cloud Insights är vårt monitoreringsverktyg för att egentligen se var finns ditt data, var finns din compute, alla dina servrar. Hur hårt jobbar de, är det någon maskin som har problem? Och framförallt, vad kostar det att köra det här? Du kan sätta upp en egen kostnad för den infrastrukturen du har hemma i ditt datacenter. Och sen kan du använda den kostnaden du får från molnleverantörerna för det som kör ut i molnet. Så kan du enkelt se vilka applikationer är värda att flytta ut i molnet, vilka kanske vi ska flytta hem. Ska vi flytta saker från Google till Azure till AWS eller vice versa då? Men vi har också byggt en dashboard för Virtual Desktop Service. Så här kan du se vad dina klienter kostar. Du kan se när klienten används, hur lastmönstren ser ut, om du skulle ha några problem någonstans, om du behöver skala upp någonting eller om du har möjlighet att skala ner någonting istället då. Så det är ett bra sätt att ha koll på kostnaderna under den här tillfälliga tiden. Ja, men då har du en klient och så har du den virtuellt ute i molnet och du har koll på kostnaderna. Men för att kunna jobba med din virtuella desktop så måste du också komma åt ditt data. Och på min virtuella desktop som jag har fått från NetApp IT för att kunna jobba hemifrån, så har jag tillgång till OneDrive. Så där ligger mycket av mitt data, men inte allt. Jag har fortfarande hemkataloger och vi har lite gemensamma driver som vi jobbar med fortfarande. Och beroende på hur stora dina filer är, så kanske inte alla filer alltid ska hålla på att synkas in och ut ur OneDrive. Och det kanske är också så att man måste kunna jobba mot samma data från flera olika ställen. Om man tänker sig att man har en sån här multimolnlösning där man kanske har några klienter i Google och några andra i Azure, så vill de teamen kanske fortfarande jobba med samma data på ett enkelt och smidigt sätt. Ja, men hur löser man det där då? Ja, här kommer ju ONTAP och vår data management in i bilden. Det här är inte heller nytt för sommaren, men det kopplas till NetApp Virtual Desktop Service och framförallt till nästa slide. Så det är en övergångsbild det här. Men vi har ju två alternativ för lagring i molnet. Vi har det som är till höger på den här bilden, Cloud Volumes ONTAP. Virtuellt ONTAP-system i något av de publika molnen. Du har samma funktionalitet som du har hemma på kammaren. Du kan replikera data från on-premise ut i molnet eller tillbaka för backup kanske. Du har snapshots och kloner. Du har alla rattar och skruvar som du är van vid hemifrån från ditt eget ONTAP-system. Har du tillgång till det ute i molnet. Och du kan hantera kostnaden genom att låta en del av ditt data åka ut till objektlagringen bakhand. Så aktivt data på snabb disk från molnleverantören och mer kallt data, oanvänt data på objektlager ute i de publika molnen. Det är Cloud Volumes ONTAP. Sen har vi också lagring som tjänst i de publika molnen. Det som heter Cloud Volumes Service, eller i Azure heter Azure NetApp Files. Där man får en bit lagring på ett fysiskt NetApp-system och du behöver inte själv skruva på alla de här rattarna och dra i spakarna, utan det är en ren tjänst. Så, oj, där fanns det en timer på den bilden. Så istället för att du själv ska hantera ett virtuellt storage-system så får du egentligen en SIF-share eller en NFS-share på kran. Det är en sak som står längst ner på den här sliden, längst ner till vänster. Jag kommer komma tillbaka till den om två bilder. Nu är det mycket att hålla reda på här i huvudet.
Men det coola med Azure NetApp Files är att eftersom all lagring kommer från samma fysiska system så hanterar vi prestanda med quality of service. Det innebär också att du kan ändra din prestandaprofil på ditt data när som helst med ett API-anrop. Så om man tänker sig att dina användare jobbar från 8 på morgonen till 5 på kvällen, så är det då du behöver ha prestanda. Då skruvar du upp den. Och när de går hem sen på eftermiddagen, 5 då, så skruvar vi ner prestandan igen och därmed också skruvar ner kostnaden. Här kommer vi komma tillbaka till på nästa slide. Yes, sen har vi Global File Cache. Tänk dig att du har användare i alla de publika molnen på den här bilden. Men du kanske har ditt data i Azure. Med Global File Cache som vi fick genom uppköpet av ett bolag som heter Talon också här under sen vår, så kan du cacha ditt data i egentligen nära där du har dina klienter. Det skulle kunna vara i Google eller AWS, men det skulle också kunna vara on-premise. Om du har ditt data ute i molnet, det är där man jobbar med datat, men vissa användare sitter fortfarande kvar hemma på workstations på skrivbordet, ja men då kan de få tillgång till datat via den här cachen. Och det Global File Cache gör, har man i namnet, är att det är en global cache, så alla kan jobba med samma data samtidigt, hantera låsning på det sättet, och den snabbar upp din access till data genom att den cachar just det data du behöver. Så Global File Cache. Så de här lösningarna tillsammans gör att du kan snabbt få upp en VDI-lösning, du kan snabbt hantera ditt data där ute, och du kan ha koll på kostnaderna hela tiden. För att vi hoppas väl alla att vi någon gång ska komma ut från våra respektive hemmakontor och komma tillbaka till jobbet. Och då kanske vi vill stänga av den här lösningen. Eller åtminstone minska den i storlek. En snabb side note om Azure NetApp Files innan vi hoppar vidare. När vi köper storage idag så gör vi det som på den vänstra sidan i den här bilden. Vi tittar på hur mycket prestanda behöver vi. Och egentligen hur mycket prestanda behöver vi när det är som allra värst. Det är topparna vi ska täcka. Man brukar räkna någonstans 95:e percentilen. Så att de allra värsta pikarna, ja, men de kanske vi bortser ifrån. Då. Men vi behöver ändå täcka det som är de egentligen två högsta pikarna på den här bilden. Och så köper vi ett dyrt system. Problemet är att du har köpt en massa prestanda som du kanske inte använder hela tiden. Och du har betalat för prestanda som du kanske inte använder hela tiden. Med det som heter dynamic sizing på den här bilden, som Azure NetApp Files och Cloud Volume Service möjliggör, är att du kan hantera din prestanda och skruva ner den och skruva upp den vartefter ditt lastmönster förändras. Och därmed spara pengar. Men det gör också att om du har en last som ser ut så här, och det gör den oftast hemma, ibland har man mycket last, ibland har man mindre last, inga konstigheter. Så skulle du som sagt då kunna spara pengar genom att matcha din köpta prestanda med det prestandabehov du har. Men du skulle också kunna öka på prestandan. Det är det den här bilden försöker visa. Så att istället för att bara täcka den piken du har där, de här blåa topparna, så skulle du kunna lägga på ytterligare prestanda, gå upp till den nivån som i Azure NetApp Files heter Extreme. Ultra heter den där. Det heter Extreme i Cloud Volume Service. Och krympa ner det här fönstret. Så ett jobb som tidigare tog 4 timmar eller 2 timmar, kanske man kan köra igenom på halva tiden. Kopplar vi det till en VDI-miljö där folk ska börja jobba med samma data. Så istället för att man drar igång sin virtuella desktop och går och hämtar kaffe innan man kan börja jobba. Ja, men då kanske du kan börja jobba på en gång istället. Där har vi sett. Och sen den sista VDI-sliden, sen hoppar vi vidare till ett annat ämne. När du lägger data i NetApps molnlagring så ser vi till att ha koll på det här datat så att det är compliant. För när du lyfter ut dina klienter i molnet så kommer man börja jobba med samma data som man jobbade på hemma i det egna datacentret. Men nu helt plötsligt ligger datat i någon annans datahall. Du måste veta vilket data som ligger där och om det är något känsligt data som vi behöver hantera. Genom vår compliance-koll som vi har i de här molnlagringssystemen så kan vi titta på vilken typ av data som finns där ute. Vi kan söka efter personnummer eller om det ligger kreditkortsuppgifter någonstans eller känsligt GDPR-data. Och så flaggar vi upp det så att man kan göra åtgärder.
man kan börja använda VDI i molnet. Både vettigt från ett kostnadsperspektiv, men man kan också vara säker på att data inte läcker ut. Att ingen missköter sig och jobbar med hemligt data ut i ett moln som man inte har kontroll på. Men vad har vi mer gjort i sommar då? Vi har släppt en ny release av Trident. Trident har vi pratat om innan. Trident är då alltså NetApps integration med containerplattformar som Kubernetes. Och det är ett sätt för utvecklaren att själva hantera sin lagring utan att gå till storageavdelningen. Så antingen så köper man ett eget storage-system för den här containerplattformen, eller så kan storageavdelningen ge en egen tenant till containerklustret. Eller så kanske man till och med spinner upp ett virtuellt storage-system genom ONTAP Select, ren mjukvara på den hårdvaran man redan har. Så att man som containerteam kan hantera sin lagring utan att behöva vänta på några manuella processer. Trident. Så vi har släppt en ny release, den heter 20.07, och det betyder inte att det här är 20:e releasen, utan det betyder att den släpptes 2020, det är 20.07, så i juli blir det då. Och det är ett par förbättringar, och en del är mer spännande än andra, men vi tar den från början här då. I förra releasen av Trident så började vi implementera någonting som hette operators, som är ett sätt att installera Trident in i ditt Kubernetes-kluster och sen även livscykelhantera Trident när den väl är där. Så det var första steget till en mer modern och standardmässig installationsprocess. Tidigare hade vi ett eget litet verktyg för att installera. Nu använder vi operators precis som alla andra. Nytt i 2007 är att man även kan uppgradera Trident med operatorn, och även att vi har minskat ner de rättigheter som operatorn behövde i Kubernetes-klustret. Så vi har säkrat upp och förbättrat den delen. Vi har två nya volymförbättringar. Den ena är att nu kan man även importera ONTAP SAN-volymer. Och när vill man importera volymer då? Ja, men till exempel om du har gjort replikering av data från ett containerkluster till ett annat. Kanske hemifrån ut i molnet, och så vill du importera de volymerna på andra sidan. Det här har vi kunnat göra för NFS tidigare, men nu kan vi även göra det för iSCSI. Det är fortfarande en del applikationer där ute som kräver blockdevices, till exempel Elasticsearch. Riktigt bra, riktigt bra när man ska flytta sitt containerkluster. Men vi har också lagt till kloning för Flexgroup drivrutiner. Vad är Flexgroups då? Om en Flexgroup som vi pratat om, det är när man tar många NetApp-volymer och gör ett jättestort filsystem av det, till exempel för en AI-lösning. Man har snapshots och kloner i Flexgroup, men man har inte kunnat komma åt de här klonerna via Trident tidigare. Nu kan en utvecklare själv göra en privat kopia av allt sitt data, även om en sån här Flexgroup kanske är på flera petabyte. Så kan man som utvecklare direkt säga, ja men det där datat, jag vill ha en klon av det till min nya applikation här borta för jag ska testa någonting. Och sen i 2004, som var den förra releasen, så implementerade vi Prometheus Metrics. I Kubernetes-världen så är Prometheus det sättet som man hämtar ut mätvärden på. Och det här har vi förbättrat. Framförallt så har vi lagt till nya metrics i 2007. Så Prometheus-metoden för att monitorera din miljö har blivit bättre och bättre. Det här är viktigt för att när du har ett sånt här containerkluster så vill du kunna ta betalt för de resurserna du delar ut. Du försöker ju någonstans efterlikna de publika molnen. Och istället för att sätta begränsningar på hur mycket folk får använda, så kan man sätta en prislapp och sen blir det ett självsanerande system. Ja, men om du använder jättemycket, då blir det en jättestor räkning från IT-avdelningen också. För att kunna göra det där på ett bra sätt så måste du mäta hur mycket folk använder. Så det har vi byggt vidare på. Så Trident, har ni inte tittat på Trident tidigare, så gå tillbaka till den DevOps-dragning vi hade tidigare. Den är inspelad och ligger ute på YouTube. Eller kom och prata med oss. Trident är framförallt mitt favoritämne, så att det tycker jag är superspännande. Okej, moln och containers. Lite fluffigt och kanske lite framtidslösningar. Men vad har vi gjort on-prem där? Ja, men vi har släppt NetApp Storage Grid 11.4. Och det är en release som i alla fall jag har gått och väntat på ganska länge. Vi har haft 11.3 i snart ett år i alla fall. Fortfarande ett självspelande piano. Vi pratade om Storage Grid också tidigare. Som blir ett globalt namespace där du kan stoppa in objekt. Du kan stoppa in data i, som på den här bilden, San Francisco. Och direkt läsa det i Tokyo. Och griden själv ser till att det data du behöver kommer ut på rätt ställe.
Nu har jag fyra bilder med sådana här punkter med förbättringar. Jag kommer inte prata om alla, men om jag stoppar in dem i den här presentationen så kan ni läsa själva sen vad jag tänkte. Jag ska highlighta ett par stycken. Vi kommer prata om Network Quality of Service. Tidigare har vi haft svårt att egentligen begränsa vilka buckets och vilka användare som ska få mest bandbredd inom vårt system. Och vi kanske till och med velat mäta det här och kunna ta betalt för det. Det har vi börjat bygga in i StorageGrid nu. Vi har också gjort om alarmsystemet så att alerts blir de facto standard för notifieringar, och vi har även förbättrat SNMP-stödet. Vi har en ny erasure coding profil som heter 7+5. När man kör den, då täcker man den situation där en hel site går ner och sen går dessutom en hel nod ner och du tappar två diskar. Om allt det händer, då kommer 7+5 fortfarande se till att din miljö är uppe och du kommer åt ditt data. Jag skulle säga att då har man en helt skottsäker lösning. Vi har förbättrat installationen, lagt till så att man kan ha Jumbo Frames till exempel. Vi har båda de här spännande. Den senaste noden vi släppte hette SG6060. Det är en kombination av stora störande diskar, en del flash som cache och sen en rejält kraftfull storage nod med mycket CPU och mycket minne. Den här kan man nu bygga ut med ännu fler diskhyllor på ett enkelt sätt. Man kan mixa och matcha. Jag ska inte äta upp hela min slide som kommer sen. Jag har en special slide på det här. Men koppla den med nummer 11 här. 16 terabyte hårddiskar släpper vi. Då kan du helt plötsligt ha storage noder där varje nod har nära 3 petabyte i kapacitet. Ja, lite coolt. Och så har vi förbättrat prestandan i vår All Flash nod. Det är den du har om du har en applikation som verkligen behöver hög prestanda. Och du kan ju blanda de här noderna i en grid också, så att du har en del flash, en del snurrdisk, och så låter du dina Information Lifecycle Management Policies, dina ILM Policies, styra var datat landar när det skrivs, var det hamnar sen, när det ska bort från flash och ner till snurrdisk och vice versa. Vi ska zooma in på den här Networks Quality of Service. Det är samma mjukvara som körs i vår fysiska lastbalanserare som i vår virtuella lastbalanserare. Och det här är en ren mjukvarufunktion. Men lastbalanseraren är den som syns på bilden här. Det vi kan göra är att vi kan matcha trafik mot en bucket eller mot en URL, så att vi kan ha. Till exempel så kan man komma åt min bucket via fredrik.netta.com och någon annan har pelle.netta.com, och vi kan ha olika regler även om vi pekar in i samma grid. Och vi kan sätta de här begränsningarna som vi ser på bilden, med både bandbredd och hur många read och writes man får göra. Den här trafiken, den hamnar sedan i Prometheus. Så vi kommer på sista bilden här, när vi kommer till 4 av 4 så kommer vi se hur det här ser ut när man tittar på den här trafiken efteråt. Så här sätter man upp regeln. Det ser väldigt likt ut hur man sätter upp filter och regler. Ni som var med på storskrivetdragningen, ni känner igen det här gränssnittet. Här har man gjort en regel som matchar allting som börjar på ENG, tänk engineering. Alla sådana buckets får här nu göra max 5000 write requests samtidigt. Men vi kan matcha på andra saker och vi kan sätta andra typer av begränsningar. När du har din regel här, så den här regeln kallar den bucket traffic och den fick ett unikt ID. Det du kan göra sen är att du kan klicka in på metrics-knappen och sen så får du upp en sån här dashboard. Och ni som har varit med ett tag här, ni känner igen Grafana. Så det är en Grafana dashboard som är inbyggd som pekar till en Prometheus databas i bakkant. Det är tekniskt, men det får man tåla. Det är ändå fredag. Och här kan du se exakt hur trafiken som matchar den här regeln har gått. Så man skulle kunna sätta en regel som har nästan inga begränsningar alls, men bara för att fånga en del av trafiken för att sedan mäta. Och det här datat kan du sedan med lite Excel-kunskaper göra om till en faktura. Väldigt spännande tycker jag. Det är ett himla coolt första steg. Jag är väldigt sugen på att vi ska uppgradera vår egen StorageGrid hemma i NetApp-labbet i Kista så att jag får titta på det här.
Yes, och så la vi till 16 terabytes diskarna och vi kan även bygga ut SG6060 nu. Så en sån SG6060 som man köpte tidigare kan vi nu bygga ut till 3 stycken hyllor totalt. Och 2,848 petabyte rått då. Sen så ska du raida det här och det blir erasure coding ovanpå det. Men fantastiskt stora miljöer man kan göra. Och då ska ni komma ihåg att man måste inte ha 3 petabyte för att börja med storage. Man kan börja väldigt, väldigt smått med virtuella appliances och docker containers. Nu ser jag att jag har 4 minuter kvar och jag har 2 saker till att prata om. Så att nu får jag vara snabb och effektiv. Sista bolaget vi köpte, nu är vi ute i molnet igen, hette Spot, eller heter Spot. Och det Spot gör är att de hjälper kunder att spara pengar i de publika molnen. Så man tänker sig att man har en applikation, ja, vad har man en klassisk applikation? Man har lite webbserver, man har någon middleware och så har man en databas i bakhand. Och idag så de databaser vi bygger, de är inte en klassisk Oracle-databas eller en MS-SQL oftast. Man kanske har en NoSQL-databas, kanske en MongoDB som skalar ut över en massa noder. Båda de här, eller alla 3 lagarna kan då skala oberoende av varandra och växa och krympa. Det Spot gör är att den har koll på hur många noder har du i din applikation. Hur mycket virtuella maskiner har du i din applikation. Hur många containers kör du i din applikation. Och utifrån det så kan den matcha vilken typ av virtuell maskin som passar dig bäst. Det kan vara så att ja, men det här databaslagret, den vet att vi måste alltid ha minst 5 virtuella maskiner. Ja, men då kan vi förköpa dem i till exempel AWS och få ett lägre pris för att vi committar oss till att köra dem under en längre tid. Det kan också vara så att ibland så har vi mer trafik och mer last. Ja, men då för de första 5 maskinerna utöver de 5 steady state-maskinerna, ja, men då kanske vi använder helt vanliga virtuella maskiner. Och sen finns det någonting som heter spotpriser också i de här publika molnen. Där man köper en virtuell maskin men man är beredd på att när som helst så kan molnleverantören plocka tillbaka den för att det är en annan som vill betala mer för den. Och då får du ett lägre pris för att du är beredd på det här. Beroende på hur din applikation ser ut så kan du tjäna ganska mycket pengar på att förköpa instanser men också använda spotinstanser för att skala upp din applikation. Spot tar hand om hela den här matten. Vilken instans typ ska jag ha? När ska jag ha den? Och den skalar upp och ner åt dig automatiskt. När ska man behöva det här då? Ja, egentligen alltid när du har en applikation ute i molnen så kan Spot hjälpa till och titta på hur är ditt lastmönster och var kan du spara pengar. Och det bästa exemplet är egentligen i AI-lösningar. Kommer jag in på den sista ämnet för dagen. Där man har AI, sin AI-plattform ute i de publika molnen. Det här är NetApps ActiveIQ-plattform, när vi pratade om förut. Där vi har datat i en datahall som sitter vägg i vägg med de publika molnen. Och vi använder compute från AWS, Azure och Google samtidigt. Och vi hanterar vårt data med Trident för allt det här är Kubernetes. Men att kunna skala upp och ner de här Kubernetes-klustren i de 3 publika molnen vartefter vi gör träningsjobb eller vi gör analyser. Det har varit svårt för oss och vi har haft svårt att hitta den optimala kostnaden för den här tjänsten. Med Spot nu så kan vi låta de här klusterna växa och krympa vart efter vår last förändras. Och skulle vi ha vårt data utav de publika molnen i till exempel Cloud Volume Service, om det skulle även kostnaden för lagringen kunna växa och krympa vart efter vi använder den. Så har man en dynamisk last, oavsett om det är på compute-sidan eller på storage-sidan, så har vi nu en möjlighet att hjälpa er med Spot och med Cloud Volume Service. Hoppar vi över en bild, jag har 1 minut kvar och det här vill jag inte missa att prata om. NetApp Insight. Normalt den här tiden på året så brukar vi prata om att vi ska dra ihop en resa till Insight tillsammans. Så att vi kan åka och se alla nyheter kring NetApp, vi kan träffa alla produktägare och engineers, vi kan certifiera oss tillsammans. Det kommer vi inte göra i år för att vi kommer inte resa någonstans alls för NetApp Insight är ett digitalt event nu. Det fina med det är att det är helt gratis. Så går man in på den här länken insight.netapp.com så kan man registrera sig helt kostnadsfritt. Och man får tillgång till allt innehåll som vi har på Insight. Det är nya lanseringar, jag vet ett par stycken som jag själv går och väntar på. Det är massa bra innehåll, massa bra dragningar. Och de här VIP-mötena som vi haft tidigare, man kunde träffa produktägare och diskutera om
just sin lösning och sina funderingar, de har vi fortfarande kvar. Så är man intresserad av att träffa någon som jobbar med just den produkten som du använder för detta, så sätter vi jättegärna upp ett sånt möte. Då pratar man med mig eller sin säljare eller sin återförsäljare. Och dessutom kommer man kunna certifiera sig till en sänkt kostnad under det här eventet. Det är ju superspännande. Och det är ju såklart att alla ska anmäla sig till det här. Det kommer bli höstens digitala event, det är jag helt säker på. 30 minuter hörni. Och det där var min sommar. Jag började inte ens visa min video på när jag åker elskoter. Lite besviken själv faktiskt. Men nästa webbinar, 18 september, då kommer Lennart från Arrow prata om NetApp All Flash. Det här eventet kommer någon gång under eftermiddagen komma upp på YouTube. Och vi kommer även titta på alla tidigare inspelningar. Jag såg att det blinkade till här på lilla chattbubblan, så vi ska se om det är någon som säger något. Tack för en toppen genomgång. Ja, men det var väl trevligt. Hörrni, det var allt för idag. Så nu vill jag bara önska er en trevlig helg. Ni som inte har fått gå tillbaka till jobbet än, håll ut ett tag till. Det kommer bli bättre. Och sen så håller ni er friska och krya där ute. Är det några frågor om det jag har pratat om idag, hör av er till mig eller till någon annan på nätet. Och häng med oss under hösten. Vi kommer göra djupdykningar i många av de här sakerna jag har pratat om. Och även en hel del annat nytt och spännande. Så, trevlig helg. Tack för idag.